det är möjligt att skapa en kalender som någon annan också kan redigera i förutom du själv. Du börjar med att skapa en ny sekundär kalender. Jag högerklickar och väljer dela kalender. Och jag delar den med Peter och ger honom redigeringsrätt. Här kan jag nu försäkra mig om att det handlar just om kustodiering. Nu kan vi båda två skapa anteckningar och lägga till andra lärare på kustodieringskalendern.